Varför tar du det som en förolämpning? Jag förstår inte. Om jag skulle säga att det är en hora till exempel. Det är klart som fan att du skulle ta illa vid. Eller? Men arab innebär inte förolämpning. Arab innebär bara klassificering i en genetisk grupp. Du klär dig precis som en slyna till exempel. Tycker du det? Ja, jag tycker det. Men i varje fall så här klädde folk i tusentals år här. Och de bodde här och var härskare över området. Och det kom inte massa andra människor och byggde deras tempel här. Om du kallar mig för arab, du gör det med negativ klang. Men det är det inte rätt. Folkgrupp. Det är inte rätt att det helt fritt kan slängas ut urfolksmänniskor. Deras barn kan tas bort och de kan slaktas. De kan slaktas här. Det skiter jag fullständigt i. Det, liksom, det skiter jag fullständigt i. Du kallar mig för arab. Eller hur? Men du arab. Till och med handgripligen var våldsam mot mig. Och jag står inte här och skäller ut dig. Nej, du fortsätter nu med psykisk våld mot mig. Nej. Jo, det gör du. Du kallar mig horaktigt klädd. Du började där. Och jag stod, avbröt mötet. Jag stod för urfolks rättigheter. De sa till dig, du ska ut härifrån. Du säger till mig att nu kommer en arabisk vakt. Därför att så är det. Det kommer massa afrikaner. Hur vet du att jag är arab? En afrikan tar hand om mina barn och barnbarn. Det araber, skiter jag fullständigt i. Araber. Hur vet du att jag är en arab? Nu ska du varför säger du att jag är arab? Jag är inte arab. Och plåga mig som en KGB-agent ungefär. Jag har all rätt att säga att jag vill att väktare här ska se ut så som mina förfäder gjorde. Har jag rätt att slå dig? Jag har inte rätt att slå dig, eller hur? Men om du kallar mig för arab, att säga att jag vill om du kallar mig för arab, då tar jag det personligt. Kan jag säga? Du har sagt och då tar jag bort den här och så går vi ut och så kommer jag ge en lavett. Förstår du? Ja. Jag förstår så det. Du kommer prata flytande franska. Det är just därför som du ska inte vara väktare här. Nej, men om du för ska kalla du mig för saker och har ingen insikt så har jag rätt att göra precis vad jag vill med dig också. I urfolksfrågor. Nej, jag har aldrig här, sagt till dig att jag kommer att slå dig. Jag kan ta bort den här väktaruniformen så kan jag kommer att gå ut och prata precis som två vanliga människor. Jag har aldrig sagt till dig att jag kommer att skada dig. Jag är den person som tar hand om din ett. Du har förelämpat mig. Det behövdes för att rädda din ett och din familj. Men så att ni ska inte äta om du tycker att det är rätt oss. Att förelämpa mig, då har jag rätt att slå dig. Tycker du det? Ja. I vilken kultur är det skrivet? I din kultur? Nej. Ja. Jag är kärlekskulturförespråkare. Ja. Nej, men förstår, jag kom hit med kärlek. Förstår du vad jag vill säga? Om du förstår, jag har aldrig sett något liknande. Om du vill att folk ska respektera dig, då måste du respektera folk också. Att du kan följa mig upp ut i mörkret och slå mig. Ja. Bara för att jag har sagt sanningen att du ser inte ut som människa från den här trakten. Och vad vet du om det? Du ser inte ut så. Nej, och det är uppenbarligen så. Du är inte från vår civilisation. Därför att du vill slå en kvinna. Du ser ut för mig som någon person från öststaterna. Men det är Östersjö vi bor här om. Är du från öststaterna? Det här är Östersjö. Du är ryss, eller? Vet du att det här är Östersjö? Det här havet här är Östersjö. Det spelar väl ingen roll om det är Östersjön eller? Och här i Jordbro har vi alla kört våra skepp. Här finns en stor kultplats. Vet du det? Du är galen alltså. Nej, jag är inte det. Du är riktigt galen. Har du varit på Jordbro gravfältet? Jag kan se det på dig alltså. Har du varit på Jordbro gravfältet? Jag kan se rakt genom dina ögon, alltså. Du skitsade huvudet. Nu pratar du totalt goja. Jag har magisterexamen i ekonomi, så du pratar precis, inte goja. Det är precis samma sak. Du säger att jag är en kan du förklara för mig om du har varit på jordografältet någon gång? Du har inte varit där. Men det vad fan ska jag göra där? Därför att det är urfolks kultplats. Men största i hela Östersjöregionen. Tror du att jag bryr mig om det? Eller? Och det finns inte ett enda tempel. Jag skiter väl i vad fan vad du tror på. Men förstår du? Du får tro på vad det fan, finns vad inte du ett enda tempel i hela Europa för Europas vem bryr sig? Aboriginer. Vem bryr sig? Jag bryr mig. Varför gör du inte det? Jag skiter i dig och jag skiter i din jävla kultur.
och din religion. För du skiter det i mig. Nej, det är inte. Jag skiter inte alls i dig. Nej. Vet du var jag kommer ifrån? Har du en aning om var jag kommer jag ifrån? Jag tar hand om alla på jordklotet. Jag är alla världens urfolks. Nej, det är du inte alls. Konna. Det är jag. Jag har ingen aning. Jag har aldrig sagt till dig att jag ska skada dig. Du vet inte vilket språk jag pratar. Det spelar ingen roll. Du vet inte vem min mormor är, vem min mamma är. Du vet ingenting. Det spelar ingen roll. Det enda du kan göra det är att sätta epitet på folk och ditt. Det finns tusentals folk. Det ska inte vara så att vi här i Östersjöregionen har inte ett enda tempel för oss. Förstår du det? Jag skiter fullständigt. Att det kommer muslimer och bygger i Jordbro redan på sina egna kyrkor. Och dina idéer och dina tankar. För mig är alla människor lika värda. Du, jag, allihopa. Jo, men varför har inte vi ett tempel då? Och ni har det. Skiter i ditt tempel. Det är inte viktigt för mig. Ser du? Det är inte viktigt för mig. Men du är en våldsam person. Nej, du är inne i din lilla bubbla. Nej. Och du ska sprida din lilla bubbla för alla oss människor här. Men alla Östersjöfolk. Ja. Kan du tänka dig, 1000 år sedan, alla var här hedningar. Du respekterar ju inte någon här inne. Nej, men jag förstår inte varför du ljuger så om mig. Jag respekterar alla, det är därför jag är här. Du sätter epitet på olika människor. Vad du tror de kommer ifrån. Alltså, du har ingenting med saken att göra eller med verkligheten att göra. Jo, det har jag. Vad jag kommer ifrån. Du vet Soros driver migranterna hit eller för att skapa krig. Vad pratar du om? Jag pratar inte om det. Soros finansierar migrations... flödena för att skapa krig. Jag skiter fullständigt i det. Och, inte det jag pratar om. Och Sverige har här massa krigsfabriker. Jag pratar om ditt sätt att hantera människor. Det är det jag pratar om. Inget annat. Jag skiter fullständigt i din religion. Jag skiter fullständigt i dina idéer. Ordet. Jag skiter fullständigt i var du kommer ifrån. Och de precis men om du kommer hit. De precis som om du kommer hit och kallar mig för saker och ting som jag inte är. Då kan du... Du tycker du kan slå mig? Nej. Du när tycker du ska förklara mig för mig varför du tror att jag är en arab. Förklara för mig det. Så här är det. Att jag kom hit. Det här samlingen. Förklara för mig först varför du tror att jag är en arab. Är det för att jag har skägg? Därför att du ser ut som en arab helt enkelt. Ja. Och du ser ut som en sköka. Det är samma sak. Och det är helt uppenbart att du är inte från den här trakten. Och du kan inte vår kultur. Jag kan svenska för bättre du skit, men du skiter i våra gudar. Du pratar ju inte som en svensk. Och du pratar som en öststater. Och du skiter i att vi ska ha vår tempel. Jag kan lade det. Jag sopar matta med dig på svenska. Jag har varit lärare i svenska. Ja, det gör jag. Jag kan om Sveriges kultur mycket mer än vad du kan. Men jag pratar om Östersjö. Vet du hur stor Östersjö är? Du är socialt oanpassad. Det är 10 länder runt Östersjö. Vet du det? Jag krossar dig på svenska. På geografi. Det är inte så våldsamt. Du behöver inte krossa mig. Varför ska du krossa mig? Och socialt. Det är jag som har stoppat atomkriget. Du har inte stoppat ett skit. Du kan inte ens stoppa dig själv. Googla. Vad ska jag googla på? BSRW. Du kan inte ens prata svenska. Varför ska jag prata svenska så? Du pratar med brytning. Men varför skulle jag inte kunna göra det då? Och du säger att jag inte är från trakten. Du är inte från trakten. Jag är från Östersjötrakten. Varför pratar du inte som alla andra här? I varje fall. Eller hur? Kolla Baltic Sea Region. Kolla Baltic Sea Region Radioactivity Watch. BSRRW. Vet du, ditt BS bullshit står det för. Nej, Baltic Sea står det för. Jag tycker du ska lära dig sånt. Kan du googla? Först ska du lära svenska, sen kan du prata med mig. Det är mycket lättare om vi pratar samma språk. Tjena, tjena! Du vill inte kolla. Ja. Ja, det tycker jag också. Det var jättebra. Jag väntar på dig, gubben. Okej. Men kom hit och så släpper jag in dig. Inga problem. Bra, tack, hej. Ja, du är rolös, jag måste säga. Kan du googla in mitt min webbsida, en av mina webbsidor? Du verkar ju vara helt borta. Du kan inte språket särskilt bra. Nej, du vill bra. Inte. Du bara förödmjuka mig. Du vill inte kolla min webbsida. Alltså, du ska inte prata illa om folk när du själv
inte härifrån. Jag pratar aldrig illa om folk. Att vara araber är ingenting dåligt. Men du satte ju negativ kläm på. Jo, men jag menar att ingen arab ska röra urfolksdrottning i Östersjöregionen. Det är som att jag skulle säga att du ser ut som en sköka. Det är samma sak. Men jag, en sköka, det är ingen negativ kläm. Är inte våldsam, men jag kanske, du är. Men jag kanske tycker att en sköka är bra. Precis. Men en sköka skulle inte skada dig, så som du gjorde mig. Jag har inte skadat dig. Jo, nej. Du har skadat dig. Det är du som har pratat till